Först och främst så tänkte jag då ge er en bild utav hur det går i kampanjen och vad vi har för planer för nästa år. Och då kan jag stolt konstatera att när vi gick in i 2012, för ett år sedan, så hade vi 140 partners i kampanjen och nu så är vi hela 337 stycken. Så det har gått en rasande fart med rekryteringsarbetet, får vi säga. Och det är inte så svårt faktiskt att rekrytera partners till kampanjen, eftersom det här är en så viktig fråga som berör så många. Och det är många som vill göra insatser. Vi skulle ju önska att vi var ännu fler och vi kommer att bli ännu fler under det här året. Men det är också så att det här målet vi har och den här problemformuleringen är så pass enkel och tydlig att man vågar ta steget in i kampanjen Digidel. Det är vad man gör är att man förbinder sig till att göra en insats för att nå vårt gemensamma mål. Vi är också 51 eldsjälar i kampanjen. Det är alltså privatpersoner som har gått med i Digidel för att göra insatser på eget initiativ. Att man kanske vill utbilda sin mormor eller en kollega eller en kompis eller ge stöd till någon person som vill komma upp på nätet. Vi tillsammans ska kunna rekrytera fler partners till kampanjen så vill ju vi på kansliet vara ett stöd till er och tillhandahålla material som ni behöver. Och nu har vi tagit fram, för vi tror faktiskt att bankerna har väldigt mycket att vinna på samarbete i Digidel. Så vi har tagit fram ett metodstöd utifrån ett exempel som vi har i Finspång där ABF och Swedbank har jobbat väldigt framgångsrikt tillsammans. Ni har kanske hört dem själva berätta om det här på Digidel-dagen. Och nu har Ellen sammanställt en metod som nu finns på digidel.se. Och den rekommenderar jag varmt. Det finns många som samarbetar med banker. Det finns fler goda exempel. Det här är ett och vi vill lyfta fler. Vi erbjuder också nätverksträffar som idag. Och kommer fortsätta att göra det under året. Vi kommer att ses nästa gång den 8 maj. Det kommer vara i Stockholm och det blir då ett Digimeet där vi vill att många av projekten får möjlighet att dela erfarenheter med varandra. Den 4 september ses vi igen. Då har vi inte satt platsen men då ska vi inte vara i Stockholm. Så mycket är säkert. Vi var ju i Malmö höstas, det var uppskattat och nu kanske vi får åka västerut eller norrut. Vi får se. Kom gärna med förslag. Och sen så har vi då Digideldagen den 25 eller den 26 november. Den 25 och 26 november är alltså internetdagarna. Ni är välkomna att vara med på båda två. Men någon av de här dagarna kommer då vårt spår att vara. Och det är inte än bestämt vilken av dagarna det blir. För att få ytterligare fart i kampanjen så kommer vi under året här att jobba med två kampanjer i kampanjen kan vi säga. Det ena är utmaningen, vår tävling där vi utmanar hela Sverige att få in några metoder och exempel på hur man kan arbeta för att få fler att börja använda nätet. Linda kommer strax att berätta mer om utmaningen och även om Get Online Week som ju är ett Europa-initiativ för att under en vecka i mars tillsammans, 50 länder tillsammans, få fler att börja använda nätet. Vi har sökt pengar till Get Online Week från regeringen för att få stöd till material och annat. Och det beslutet kommer i övermorgon om vi får de pengarna eller inte. Vi har förenklat webben. Vi har gjort det lättare och roligare att gå med i Digidel. Det är nu ett enkelt formulär som man fyller i. Inte så många sidor man måste beta sig igenom innan man kan gå med. Det är lättare att lägga upp en insats, att redigera sin insats, att byta användaruppgifter och även att gå med i utmaningen. Vi försöker ständigt förbättra webben naturligtvis, men vi är jättetacksamma över era idéer på hur det kan gå till och att ni säger till om det är någonting som inte fungerar som det ska. Och så har vi ju ett räkneverk på webben som idag, eller sist när jag tittade på det var
igår kväll, det kan ha förändrats sedan dess, visar att vi nu har insatser för 132 052 deltagare tillsammans upplagda på webben. Och det tycker jag är ett helt fantastiskt resultat. Det är det verkligen. Så alla de här insatserna kan vi härleda genom systemet. Och två gånger om året så ringer .se direkt. Chris bland annat som sitter här i blå tröja. Till er alla. Och ser att ni får den hjälp ni behöver med att gå in med era insatser på webben. Lägga in dem på webben och annat som ni kan behöva hjälp med. Och ni kan alltid mejla också till support@digidel.se om ni behöver hjälp med rapporteringen på något sätt. Men den här siffran, den ska icke då förväxlas med målsiffran. För att vi mäter ju målet i Digidel genom svenskarna och internet. Och det är i den rapporten som görs precis när vi avslutat kampanjen 2014. Då ringer man runt genom svenskarna och internet i början på 2014 och tar reda på hur många som använder internet. Och det är den rapporten som säger om vi går i mål med kampanjen eller inte. Och vi har 200 000 personer kvar att nå det här året. Så det är full fart som gäller. Nu är internetfonden öppen för ansökan. Det är sista gången inom ramen för Digidel som man kan söka pengar genom internetfonden för digital delaktighet. Den här gången så är det lite mer pengar i potten än normalt, men det är också högre krav på nytänkande idéer och att vi har efterfrågat särskilt projekt som leder till att fler kommer i arbete, arbetsmarknadsprojekt eller folkhälsoprojekt får vi säga, där man också får stöd till att kunna vara en aktiv patient och ansvara för sin egen hälsa. Och sen så kommer vi alltid att prioritera projekt för de som är allra svårast att nå. Så det är nu öppet och ni kan bolla idéer med oss på kansliet. Vi har gjort genom Mistat, som vi sen får höra Alexandra berätta mer om. Vi har gjort en nöjd partnerindexundersökning i slutet av förra året för att höra lite grann hur ni som partners upplever att vara med i Digidel. Och då ser vi i resultatet på frågan här om man skulle ge ett helhetsbetyg. Hur nöjd är du som partner så här långt? Så ser vi att 9% ger högsta poäng och 1% lägsta. Och att ungefär knappt hälften ger högsta eller näst högsta poäng. Och 36% ger kampanjen godkänt. Det är svårt för oss att säga vad man lägger in i svaret när man ställer en sån fråga. Om man bedömer Digidel som idé eller kampanjledningen, kansliet eller sin egen insats under året. Men det ger ändå en bild av hur man ser på Digidel som partner. Hur nöjd man är. Vi har också frågat om man kan rekommendera den här kampanjen till andra. Och där får vi ju en väldigt positiv bild. Med 76% som svarar ja. Och 12% som säger att de redan har rekommenderat. Och så har vi 11% som är tveksamma och 1% som säger nej. För ett par veckor sedan så gav regeringen Linnéuniversitetet i uppdrag. Ska vi leta efter Angela här. Där har vi samordnaren. Samordnare Angela Zetterlund från Linnéuniversitetet. Fick i uppdrag att göra en undersökning av ideella insatser för digital delaktighet. Och ni ska leverera ett resultat i den sista juni. Och den 8 maj på nästa nätverksträff så kommer Angela hit eller dit där vi ska vara och ger oss en uppsummering av resultaten. Så det ser vi väldigt mycket fram emot. Och ni kan läsa mer om uppdraget till Linnéuniversitetet på Digidelwebben och även på Linnéuniversitetets webb. Prata med Angela här under dagen.
ska bli jättespännande att följa ditt arbete. De övergripande målen för Digidel i år, det är naturligtvis det är vårt mål att vi ska nå i land med vårt mål om att få ytterligare 500 000 att börja använda internet. Självklart. Och sen så som jag har nämnt så ska ju kansliet genomföra två kampanjer i kampanjen. Och sen så ska det göras en nationell utvärdering av kampanjen. Och det görs nu via Linnéuniversitetet. Och sen så har vi sagt att 5 nationella partners ska göra en övergripande aktivitet för hela kampanjen. Och då finns det då fler exempel på partners som gör insatser för hela kampanjen i vår handlingsplan som ligger här eller som ligger på webben. Kan ni hitta hela vår handlingsplan och titta på den. Men några exempel som jag kan ge är att SKL ska ge utmaningen, vår tävling då, utrymme under offentliga rummet. Där vi kommer vara med både i plenar och ha ett eget seminarium där vi kommer att få visa de nominerade bidragen tillsammans med SKL då. Och sen ska Folkbildningsförbundet stödja Get Online Week genom rekryteringsarbete bland studieförbunden. Och IT- och telekomföretagen ska ta fram en analys om skillnaden mellan män och kvinnor i den digitala delaktigheten. Och sen ska e-delegationen, som vi har Lena här idag, ni gör er action point idag genom att se till så att vi får träffa utvecklingsmyndigheterna. Så.